Tjena! Tänkte snacka lite Squeezebox Touch. Det är den senaste Squeezebox-manicken. Och nyheten är då förstås en stor pekskärm. Stor, den är ganska liten faktiskt. Skärmen är dessutom ganska dålig. Det är ingen större kontrast i den. Vilket är ganska tråkigt, för att en av de stora grejerna med att ha en pekskärm här är applikationer. Modeordet nummer ett. Du kan ha Facebook, Flickr och liknande. Och då kan du då förstås använda den som fotoram. Men skärmen är inte riktigt så bra som vi hade önskat för det. Du kan även koppla upp dig mot sociala medier. Här har vi ett Facebook-konto, mitt konto. Kan vi titta min feed om det är någon som gör något intressant? Troligtvis inte. Det brukar inte vara så. Det är ungefär funktionerna med Squeezebox Touch. Ja, förutom då att det är en vanlig Squeezebox också. Den hämtar musik från till exempel en nätverkshårddisk eller din dator och spelar upp det här. Och du kan styra den med hjälp av en fjärrkontroll. Fortfarande samma problem som alla andra Squeezebox-produkter. Den är inte DLNA eller UPnP-certifierad. Så att den måste fortfarande köra deras egna serverprogram på en dator. Vissa NASAR klarar av att installera det programmet också. Men vill du ha en Squeezebox bör du titta upp det först. För annars måste du ha en dator på 24/7 för att kunna använda den seriöst. Men visst, den funkar funktionsmässigt på det sättet riktigt bra. Vi undrar bara vem som ska köpa den. För att den har inga inbyggda högtalare utan ett gäng utgångar här på baksidan, så du kopplar den till en befintlig stereo. Och har du den här då till exempel befintlig stereo, där de står oftast vid tvn, kanske i vardagsrummet, och då vill du ju inte gå fram ända dit för att hålla på och ändra och fixa och dona, och då försvinner hela meningen med skärmen, som just är hela meningen med apparaten. Ställer den istället i köket där du faktiskt kan få en liten mening, men efter en liten skärm med applikationer. Du kanske kan ha någon receptapplikation eller liknande, titta Facebooken. Ja, men då har du ingen högtalare och så måste du köpa till det ändå. Så det, nej, det, vem ska köpa den? Vi har inte någon riktigt bra förklaring för det måste jag säga. Tyvärr. Den är trevlig, men det är 3000 kronor och ingen vet vad man ska ha den till. Men bygget är i alla fall grymt. Det.